Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Lego Lord of the Rings. Vi ska fortsätta äventyret där vi samlar på saker och det är inte bara en sak, det är massvis. Det är mithrilklossar, det är recept, mithrilrecept och det är, jag vet inte mer, det är verktyg, rustningar och andra coola saker som den här diskokulan som nu Sauron håller i. Och när han håller i diskokulan så dansar alla så han blir inte attackerad. Det är helt amazing. Det märkte vi i slutet på förra avsnittet. Eller det var då vi skapade den. Jag är skaparen. Men det, vi är inte här för att vi ska titta på den och ha disco. Även fast det är kul. Så ska vi göra någonting annat. Vi ska ta oss till den första banan. Vi körde prologen i förra avsnittet. Nu ska vi börja med den första banan. Som heter The Black Rider. Ibland pratar jag så fort jag inte kan förstå vad jag säger. Munnen går och hjärnan hänger inte med. Eller så tvärtom. Jag vet inte. Jag kanske tänker för fort. Jag har ingen aning. Hur som helst, The Black Rider. Vi har 1 av 10 minikits. Vi har 0 av 3 verktyg och liksom lite andra så här, lite random saker. Det kan väl vara allt möjligt. Och sen så, vi kallar det för skatter. Skatter ser jag. Och sen har vi inget recept. Vi kör. Och så kör vi en free play och så tar vi en Sauron. För jag tycker att det här ska vara busarnas tid. Och så ska vi gärna försöka hoppa över allt sånt här om vi kan. Får vi hoppa över det? Får vi hoppa över? Ja, det får vi. Får vi hoppa över? Ja, det får vi. Alltså, nu är det egentligen så att... Sauron, han är ju chefen. Hur kan han liksom vara rädd för en Nazgul? Strong characters. Hade inte jag sett den där texten, då tror jag han förmodligen hade missat den där. Vad är det här då? Ah, det var ett hål! No way. En liten mullevad. Okej. Okay. Här verkar det vara. Det måste ha varit minikit. Okej, okay, ska jag slå på det hela? Jag hittar en massa rubiner och grejer. Men de kan jag inte använda. Aha! Ska jag täppa till hålen? Ja! För nu åker den ner där. Täpper till det hålet. Japp, japp, japp. Och här ska vi ha en pilbåge. Och så skjuter vi på den. Då har vi täppt till den. Men, vad döljer sig i det här mörka utrymmet? Det ska Sauron ta reda på. Ja, det ska han. Det ska han göra. Det är hans grej. Disco. Jaha. Det var bara ett hål. Mullvadshål. Var det värt det? Vet du vad? Du, jag såg att du skulle hoppa upp här. Okej. Okay. Nu kan du hoppa upp där. Eller? Nej! Nej! Så fort jag kom i närheten av Sauron, då började jag dansa. Jag kan inte ens hoppa. No! Det var sjukt dåligt. Det var faktiskt på riktigt, riktigt dåligt. Förstör den här. Här ska vi, okej, vi ska gimla här. Så att så fort jag kommer i närheten av Sauron och diskkulan, då börjar jag dansa. Och jag kan inte ta det ifrån. Alltså, vi dansar Gimli då. Gimli, han vill inte dansa. Han kan inte dansa. Jo, det gör han. Så sjukt dåligt. Jaha, men vad gör jag nu då? Jaha, okej. Okay. Nu. Ah, okej. Okay. Så jag var tvungen att gå in dit för att han skulle ploppa upp här. Jag förstår. Då har jag fått det minikit. 3 av 10 minikits. Då tror jag vi är ganska färdiga här. Det känns så. Vi kör det. Men det är så sjukt att han bara dansar. Ja, men här ser vi ett litet silverblock. Eller silverkloss kan man säga. Fågeln är inte speciellt intressant, men det där silverblocket, det är intressant. Ja, stå där du och kuckelura. Kan man gå här först? What? Vad är detta?
Det är en mullvad med hatt och glasögon. Vad är det här för någonting? Ferryman's cap. Det är sjömans hatt. Kolla vad sitt. Kolla. Oh my god, det här ser helt crazy ut. Okej, jag behåller den här. Så. Vänta. Om vi ger dig, vad är det minst farliga vapen? Jag en spade. Oh, Sauron, han är redo för han är redo för beachen. Oh my god. Det är så sjukt dåligt. All right, men vänta, han har inte tagit sig bort den. Okej, hörru, Gimli, på riktigt. Så kan inte Gimli hoppa ner? Nej, det kan inte göra. Blut. Så. Oh my god, så sjukt bra. Alltså det... What? Vad dubbla Gimlis? Det här var något nytt. Det här så... Kolla sitt! Oh my god. Så sjukt bra. Så sjukt bra. Vi ska ha en berserker. Berserka. Där har vi den. Berserka. Spring. Han kastar baklänges. Han kastar lite överallt. Varför vill han kasta dit för? Vad är problem? Vad är grejen med den? Åh. Oh. Nej men åh. Oh. No way. Vad har vi? What? Vad har vi här? Vad är det? Soup pot. Vad ska vi med en su... Han har fivet! Så sjukt dåligt. Okej, vet du vad Sauron? Nu. Men sluta stå där och dravla. Du ska ta och använda... Du ska använda spaden. Nu får du faktiskt ta och gräva här lite grann. Så. Oh my god! Varför tågla inte spaden för? Jag vet inte vad jag håller på med. What in the whole fried? Am I doing? Jag tog den fortfarande inte. Alltså på riktigt, vet jag inte hur man använder en sån här sak. Så, tack. Där, gräva. Nej, plantera var det. Okej. Okay. Ah, vi är här. Det här var en ganska intressant fight. Hur var det man gjorde här nu då? Vad man kunde lyfta upp Sauron. Sauron. Sauron är min guy. Vad hände? Man ska... Whoopsie daisy, den där. Whoopsie daisy. Okej, nu lyfter vi upp dig. Så. Där. Åh. Den kanske? Nej. Ska man kasta han på de här kulorna istället? Det vet jag faktiskt inte. Det fanns ett till glas. Alltså det... Eftersom att de här glasdörrarna verkar ju vara... Det är två glasdörrar. De är väldigt, väldigt färgstarka om man jämför med allting annat här inne. Whoops. Jag undrar om den andra glasdörren kan vara det man ska skjuta på. Eller kasta Saruman på. Oops. Jag kan det. Jag är för snabb för dig. Du är en gammal gubbe! Som inte kan någonting. Ja, har du varit så trött? Nu är det kafferast för dig. Nej, ta upp han. Så skickar vi han dit. Var det ett lås på den andra dörren? Nej, men titta! Skämtar du med mig? Hallå, jag vill ha med skatt. Bara så att du vet. Sauron? Saruman? Nej! Jag fick den inte. No way. Har det ballat ur så jag inte får skatten? Skämtar du med mig? Nej, jag når den inte. Va? Okej, där fick jag. Jag fick den. Jag fick den. Yes, let's go. Alltså...
Kan jag inte få Palantiren också som är under hatten? Ge mig Palantiren! Din gamla gubbe. Du är ändå gammal och gaggig. Skicka på en sån där va? Ah! Man ska skjuta de där rackarna! Jag står och sneglar på den där, men jag tänkte men det är säkert inget. Det är en till. Det där är säkert ingenting, men det var det ju. Det är ju massa grejer som ska göras här. Då har vi kvar Legolas. Det här var ju perfekt. Sen når inte den där. Så, blank. 3-5. Let's go. Det som är väldigt synd... Åh, titta, där har vi också någonting. Vi ska ta och skicka in en Gimli där. Det som är väldigt synd är att det var jag missade det helt och hållet. Eller missade det att jag har tappat. Jag vill hela tiden säga Lord Voldemort, men det är ju inte han. Jag har ju tappat Saurons hans fina hatt. Sjömanshatten och potthatten. Vart har vi Gimli? En är precis bredvid Legolas där. Så, let's go. Och så tar vi och bonkar på här. Skurbardadoink! Aha! Fick ett minikit direkt bara sådär från ingenstans. Då gör vi så här. Då tänker jag att jag vill faktiskt ha kvar Legoslurken. Vill jag fiska? Ja, men det vill jag göra. Har jag ett fiskespö förresten? Har jag ett fiskespö? Har jag ett fiskespö? Det har jag. Sådär. Jag har till och med en hink. Vad var det man fick härifrån? Jajamensan. Jag vet inte riktigt vad som hände när man gjorde det här. Kan det vara något spännande? Kan det vara något intressant? Kan det vara något som man kan få för att få bort en Nazgul? Ja, det var en krabba som skulle kastas. Den får Legolas. Nu var det ju tanken att det var inte Legolas som skulle kasta. Åh! Oh! Jag ser någonting där borta. Det är två grejer som vi ska använda. Spännande. Hur tar man sig hit då? Tar man sig igenom här? Jajamän. Jajamän. Här ska vi ha ett rep. Så. Du måste repa dig. Yes! Det är två saker här. No way! Kan inte du ta det där? Nej! Vänta, vad? Det var... Nej. Det var ju för tusen... inte Legolas. Vad heter han? Aragorn. Det var Aragorn. Men Aragorn, visst har vi han med... Ja, med finkläderna. Royal armor. Det fan går i smutsen. Jag ska följa efter, jag ska spåra. All right. Men vad får jag då? Jag ska hit. Det här var oväntat. Det här var definitivt oväntat. Alltså hit, okej. Åh, ni på knä. Jag hittade en blom. Aha, okej, hittade en blomma. Det var inte färdig. Det var inte färdig. Och den får hålla tyst här va? Skämtar du med mig? Okej, om du väntar där. Just det. Du får... Men sluta nu. Bruka allvar. Sauron. Bruka allvar. Oh my god. Oh my god, Sauron. Bruka allvar. Jag måste göra någonting här. Jag hör ju att här är ju ett minikit. Det hör ju vem som helst. Men jag måste gräva här. Så, och så kastar vi den. Är du på riktigt korkad, Sauron? På riktigt. Där ska vi ha Legolas. Okej, där var det en sån. Nu kastar vi den där. Då får han försvinna. Det är ett minikit där inne. Har jag missat någon? Har jag missat någon? Vad tänker jag? Men stick då! Ska den inte sticka? Eller? Okej, då gör vi så här. Då byter vi till golven. Klättrar upp här. Så. Har fixat det.
Och sen ska vi ha Legolas. Där har vi en. 4 och 5. Där. Ska blam. Eller ska bloink kanske man kan säga. Jag får se som man vill. Hur? Hur? Har han fastnat i vinkelvolten eller? Okej. Okay. Jag måste gå till Pete bort. Han fastnat. Det har han inte alls det. Det är jag som är korkad. Måste gå den här vägen. Då sticker den. Nu kan jag gå tillbaka. Let's go. Men ställ dig där. Okej, okay. Det är lugnt. Och där hittar vi vad då? En svamp. Mushroom crown. Kolla hur han ser ut. What? Oh my god, så dåligt. Eller bra. Man får ta det som man vill. Legolas, nu får jag ta och gräva lite grann här. Ett minikit, what? No way. Åh, nu är det den här banan. Jag vill tro att det var på den högra sidan som man hittade det här minikit. Som jag håller mig här på höger sidan så kanske det här går bra. Aj, det blev jag påsprungen. Jag vill tro att det var på högra sidan. Okej, okay, Åh nej, jag missade den! Skämtar du med mig? Den var på höger sidan. Ja, det var ju kast. Det var ju riktigt, riktigt kast. Kom igen! Alltså, när man ska springa på sådana banor, snälla. Och man kör freeplay, låt den få backa tillbaka och göra den igen. Vad skulle det här... Okej, det blir... Vad ska det här vara? Ska det vara Bree eller? Kanske det. Ja, jag missade igen. Ja, men den sista som jag missade där. Den tänker jag i så fall att den kan jag plocka. Den plockar jag off-cam. Mithril Music Horn. Coolt. Då har vi fått massa grejer. Ja, men det är bra. Det är bra, det är bra, det är bra. Quit Middle Earth. Nu ska vi göra så här. Vi ska ta och bekläda. Jag börjar här. Det var orimligt. Vi ska ta om. Så, en Sauron. Och ska vi ta en sån där? Ska vi ta svamphatten? Han ser inte klokigt, det är helt otroligt. Vad hade vi mer? Vi hade någon... Jo, den här hade vi. Vi hade magma armor. What? Då plockade han bort liksom allting, okej. Okay. Det är svampkrigaren. Helt otroligt. Men han ska inte ha det där vapnet. Han ska ha diskhyllan. Eller ska han få ha... Självklart så behöver man ju ha den här, egentligen. Det är ju mer svampaktigt. Och är det någonting som säger svamp, så här är det en diskkula. Okej, okay. Jag tror vi får ta och avsluta äventyret här. Tack så mycket för att du tittat. Glöm inte bort att lämna en stor tumme upp, skriv en kommentar och se till så du prenumererar på kanalen om du inte redan gör det. Så ses vi i en helt ny video. Till nästa gång, jag som Pattan. Hejdå!